Finns det då några nackdelar eller potentiella faror eller risker med att jobba med mål? Ja, men som med allting annat så är det ju inte svartvitt, utan naturligtvis så kan det vara så att ibland så får ett målarbete i bästa fall utebliven effekt, men i värsta fall direkt negativ effekt. Om det är så att målen gör att vi lägger tid på felaktiga aktiviteter och beteenden, eller om de styr oss mot omoraliskt handlande och så vidare. Och några sådana här vanliga fallgropar när vi jobbar med mål som kan vara viktiga att beakta, det är att vi sätter målen för långsiktiga. Att vi helt enkelt inte formulerar mål för kortare episoder av arbete. Det är som jag tidigare nämnt i den här serien ingen fara att ha långsiktiga mål, utan tvärtom en fördel. Men med det som utgångspunkt så bör vi också jobba med kortsiktiga mål. Gärna med mål för dagens arbetspass. Så det är en vanlig fallgrop. En annan vanlig fallgrop, det är att vi inte riktigt checkar av med inblandade parter om målet känns meningsfullt och relevant och engagerande. Utan vi formulerar mål som är relativt enkla att ta fram, men de har ingen betydelsefull inverkan på attityden och motivationen hos individen eller arbetsgruppen som ska nå mot målet. Så det är också en vanlig fallgrop att vi glömmer bort att kontrollera, är det här ett mål som känns bra i hjärtat? Är det någonting som vi vill verkligen uppnå och är beredd att agera för att uppnå? En tredje vanlig fallgrop är att vi förlitar oss för mycket på målet och att målet ska göra jobbet och underskattar betydelsen av att ha en god uppföljning med feedback, återkoppling, gemensam reflektion. Som jag tidigare har nämnt så är det kanske än viktigare att ha en god uppföljningsprocess än att ha bra, tydliga och utmanande mål från början. Även om bägge naturligtvis behövs och kompletterar varandra. Men det är enklare att formulera mål med vad vi ska göra och åstadkomma än att avsätta tid till att följa upp och se om vi faktiskt har gjort det. Och det är ju naturligtvis också så att när vi följer upp saker och ting så blir det ju tydligt för oss om det är så att vi inte har gjort det vi sa att vi skulle göra. Och det kan ju vara lite jobbigt naturligtvis. Slutligen så är ett väldigt vanligt misstag när vi jobbar med mål att vi lägger för mycket fokus på måluppfyllelse och gör måluppfyllelse till det enda viktiga. Kanske till och med knyter olika typer av incitament till måluppfyllelse. Och det medför risken att vi formulerar för enkla mål, det vill säga mål som inte är svåra och utmanande. Och forskningen visar, som jag tidigare har benämnt, att svåra och utmanande mål gör att vi anstränger oss mer och de har överlag en mer positiv inverkan på den faktiska prestationen och de faktiska beteendena. Och av den anledningen så är det en vanlig fallgrop att vi ser måluppfyllelse som det viktigaste istället för att försöka förstå att det viktigaste är att vi påverkar den underliggande dimension kring vilket vi har formulerat ett mål. Så summa summarum, när vi jobbar med mål så är det viktigt att de inte blir för långsiktiga utan att vi också kommer ihåg att sätta kortsiktiga mål. Det är viktigt att målen upplevs som relevanta och meningsfulla för den eller de som ska jobba mot dem. Så att man känner att de där målen vill jag faktiskt vara med och jobba mot. Det är jätteviktigt att vi inte eftersätter goda uppföljningsprocesser där vi faktiskt tittar på hur vi ligger till och vilka framsteg vi har gjort och vad vi behöver göra för justeringar och vad vi kan lära oss. Och slutligen, det är viktigt att vi inte formulerar för enkla mål bara för att vi vill uppnå måluppfyllelse. Utan vi ska hitta mål som ligger på en sån pass perfekt nivå så att vi får ut maximalt utfall på prestationen och känner stolthet de gånger då vi faktiskt når våra mål.